Gudbrandsson grundades i 2002, men egentligen först i 2012 som bolaget valde en inriktning mot swimmingpoolbranschen. Och det är då som bolaget blev noterat också på Spotlight. Vi utvecklar, marknadsför och distribuerar miljösmarta produkter både för privat och kommersiellt bruk. Vi har tre affärsområden. Ett affärsområde som är inom swimmingpoolbranschen, en inom relax- och wellnessbranschen och sen en inom grönytsektorn. Nej, för oss det var väldigt viktigt att flytta till Next-listan. Det blir både en kvalitetsstämpel, men vi får också en helt annan typ av exponering. Det är för att det finns 500 eller 600 små bolag som är noterade på börsen. Och man är totalt osynlig. Det räcker inte att leverera fina siffror. Man måste få en exponering. Och det är det som vi har fått via Spotlight Next. Det ingår en service i Spotlight Next som gör att vi kan exponera vårt bolag mycket mer. Som noterat bolag, det är väldigt viktigt att följa regelverk som finns. Och vi har ett fantastiskt samarbete med Spotlight som är tillgängligt för oss för att ge oss både stöd, tips, de svarar alltid på telefon, de återkopplar, vilket underlättar väldigt mycket den här processen att vara noterat. Det finns väldigt många som ser en notering som stora bekymmer, väldigt mycket jobb. Och egentligen jag tror man ska se det som en väldigt positiv grej. Det blir att man når väldigt mycket människor, man når nya kunder. Man får en helt annan exponering på sitt bolag och det blir att sina aktieägare, våra aktieägare, blir ambassadör för våra produkter och vårt bolag. Vi har nu i dagsläget över 3000 ambassadörer ute på fältet som presenterar våra produkter och våra aktier. Så vi når väldigt många nya potentiella kunder. Det kan upplevas som en jobbig grej att vara noterat. Men egentligen det är väldigt enkelt om man får en plattform och en stöd för att bli ett börsnoterat bolag. Så för oss det är väldigt viktigt det här samarbetet som vi har med Spotlight. Vi har som mål att fortsätta växa både organiskt och via företagsförvärv. Och vi gjorde nyligen faktiskt ett förvärv inom grönytbranschen. Och det underlättade väldigt mycket att vara noterat på Spotlight för vi kunde betala en del av förvärvet med nyemitterade aktier.